Logistikpodden. Midvinternattens köld är hård, Excel-fönstret blinka och flimra. Alla truckar på enslig gård, stilla i midnattstimma. Nattvakten vandrar sin tysta ban. Snön lyser vit på lastbryggan, snön lyser vit på terminaltaken. Endast logistiken är vaken. Sitter så tyst på skrivbordsstol, tyst i tabellernas sken. Tittar på skärmen, precis som i fjol. Och även om timman är sen, studerar data och KPI, servicegrad, kostnad och ROI, sortimentsmix, planer och sourcing, hantering, lastning och lossning. För sin hand över tabellens rad saknar siffran den rätta. Nej, det stämmer inte alls i år. Nej, jag får ställa till rätta. Ställer sig upp och inom kort tar på sig jackan och rör sig bort. Ut för att undersöka och felets orsak söka. Gå till lastbrygga och förmanshus. Kämpar sig fram i blåsten. Logistiken letar i månens ljus. Söker den felande posten. Ute bland lager, stellage och truck. Logistiken utbrister i en suck. Här står en sändning kvar. Fraktsedel saknas och ingen vet var. Gå till inkorg för dokument. Ingen fraktsedel finnes. Söker förgäves konsument. Logistiken drar sig till minnes. Förmannen sa något om saknad lapp. Något om att hinna jobba i kapp. Logistiken förmannen känner. Det är gamla vänner. Logistiken smyger sig sist att se förmannens skrivbord och hylla. Letar och letar och visst, se. Anledning att förmannen hylla. Fraktsedel ifylld, stämplad och klar. Signerad, planerad, men ändå kvar. Ett mysterium detta, jag lovar och svär. Varför är sändningen ännu här? Logistiken kliar sitt hår och hull, vrider och vänder på lappen i hand. Kan det ha att göra med tull? Det kanske ska skickas till annat land. Fraktsedelns namn verkar sällsynt svårtytt. Kanske det är detta som hindrat flytt. Tittar på koden i ruta Q. Referensnummer 1337. Logistiken går till kontoret igen, förbryllad och lite förbannad. Konstigt att ingen har handlagt den, att streckkoden inte var skannad. Han letar i datorn och hittar snart sändningens nummer och nu står det klart att godset vars nummer nu återfanns inte kan skickas någonstans. Felregistrerat, slarvigt, databas, strul. Mottagningen mycket bristfälligt skött. Tänk att sådant ska få hända vid jul. Plötsligt känner han sig mycket trött. Vill man ha något gjort på rätt sätt får man helt enkelt själv göra rätt. Han stormar strax ut till bryggan igen. Skärskåda lådan och vänder den sen. Lådan, liten och fyrkantig, är ett par decimeter som största mått. Byggd i trä med plast här och där. Annars helt anonym i grått. På baksidan står det med bokstäver små. Öppna mig. Det är nu din tur att få. Han stirrar på texten som om i trans. Namnet som står längst ner är hans. Han ser sig omkring med en jagad blick. Ingen syns till. Inget ljud hörs. Han tänker... Det måste vara ett trick. Samtidigt tänker han, men om jag törs. Han öppnar lådan och... Midvinternattens köld är hård. Polisbilar blinka och flimra. Alla truckar på uppsprängd gård förvridna i midnattstimma. Sökljus vandrar sin tysta ban.
Snön lyser röd på lastbryggan. Snön lyser röd på terminaltaken. Inte heller logistiken är vaken. Logistikpodden. Med denna lilla julhälsning vill jag önska en riktigt god jul. Vi hörs om en vecka på nyårsafton. Då kommer årets sista avsnitt av Logistikpodden. Gillar du det du hör? Gå gärna in på logistikpodden.se. Där står det hur du kan göra för att ge oss ett betyg på iTunes. Tack ska ni ha. Vi hörs. Hej då. Logistikpodden.